Precis. Tur att man inte ska sjunga idag. Inte ens. Yes, lite gitarrinspelning. Magnus, förklara lite idén med den där förstärkaren i garderoben. Förstärkaren i garderoben? Yes. Det är ingen mer än en, att det är en förstärkare som måste vara någonstans där den blir lite dämpad eftersom vi är i min lägenhet och spelar in. Så att helt enkelt en garderob full i dunkuddar och en förstärkare och två mikrofoner kändes som en ganska bra lösning. Det låter som en bra lösning. Så att, ja, jag tror på det. Det var hängslet det. Och så har vi en livrem också. Ja, precis. Sen har vi livrem i form av en clean lina här som går vidare till den här ToneLab-processorn och sen går den i sin tur vidare till förstärkande borta. Så att det blir fyra kanaler allt som allt. Yeah. Teknik, teknik, teknik. Yeah. Teknikens under. Love in the air. Yes. Den här är lite sticker ut lite för här är trummorna blå. Jäklar, det är stora blå. Skojerier. Perkussion. Va? Perkussion var det där. Precis. Jag vill säga lite. Va? Fan! Ah, scheisse. Fan! Fan! Du, ta om början där också tycker jag, för du körde riffet annorlunda i början mot... Ja, vi kör ju från... Det ska ju vara lite stuttigt liksom. Vi kör. Yes.
nycklarna där också nu eller? Hur det ska vi kolla. Borde du nämligen ha. Ja. Yes. Mm. Vi kan väl göra så här bara, att vi lyssnar nu så ser vi så att musiken och orgen så du har vettig balans i lyssningen. Ja, inte göra någon utdragning i slutet där. Nej, för där. Jag ligger bara kvar där. Jag tror det redan är en uppdragning där som kommer. Ja, jag ligger kvar. Ta om hela grejen från början. Ja, just det. Jäklar, ni kör ert jäkla. Nej, nu har det inte samma visa igen. Jag som gör fel istället. Så du ja, men se, det är skönt att det inte är. Att det kan vara ömsesidigt. Ah, nu glömde jag sänka. Nej, fel håll! Ah! Oj då! Ah! Vart det fel håll? Nej! Haha! Nej, vad fräl. Ah! Ah, jävlar! Det var ju coolt. Thank you all and good night. Precis. Ja, vi tar det här. Yes. Det var rätt coolt. Vi lyssnar. Ja, lyssna på det. Ja, precis. Det ska vara tyst. Vad fan?